Oj vad han kämpar. Jag köpte en för stor cykel till han. 6,5 år och 24 tummare. Det är nästan som en vuxen cykel. Men titta vad duktig han är. Han kommer till och med iväg på det. Otroligt. Inbiten kille. Kolla, han kommer iväg. Han når inte ens ner till marken. Kör förbi här och får jag filma. Wow, vilken cool. Duktig du är. Du kan ju nästan ha den där nu. Fast det är sant, om man ska cykla i skogen och sådär, då kanske det är lite läbbigt. Kanske bättre med lite mindre. Jag tycker du... på bilden. Jag tycker du är väldigt duktig ändå. Jag filmade bara.